Så vänder Hallärgum med Gustav Nord. Hittar Gustav Nord på någonting. Ja, hittar Edström där. Edström ganska fångad runt om sig, men får ändå bollen vidare till Naivo. Naivo spelar in bollen också. Där är det också 1-0. Titta! Ja, där gick det väldigt, väldigt snabbt när hemmalaget slår till. Och det är Naivo som slår in det där inlägget till Ducrell. Och Ducrell gör ju sitt femte mål för säsongen. Martin Nilsson här. Martin Nilsson. Litar sig in istället till Alizade här. Alizade på högerkanten utmanar Gustav Nord. Alizade lyfter också in den där bollen och det är nickmål. Titta vilket mål de gör. Kolla.